flyktingar ska kunna placeras i tältläger i Sverige. Ja, det meddelade regeringen på en presskonferens. Statsminister Stefan Löfven presenterade en ny plan för hur boende ska ordnas för flyktingar som kommer till Sverige. Och han öppnade bland annat upp för möjligheter till tillfälliga tältläger för att lösa den akuta boendekrisen. Nu ligger fokuset på ett ordnat mottagande. Det första prioriteten är självfallet att få fram boenden. Och vi kan också konstatera att standarden för mottagandet sänks. Därför att nu handlar det om att erbjuda tak över huvudet för människor som kommer hit. Regeringen har idag fattat beslut om att ge Migrationsverket uppdrag att vid behov uppföra tillfälliga boenden i form av tält. Det är ett extraordinärt läge och då krävs det extraordinära insatser och åtgärder. Det här kommer också att ställa större krav på de människor som söker asyl. Det kommer att ta längre tid att få besked om sin asylsökan och också är det klart att vi kommer att erbjuda mycket enkla sovplatser. De som inte får ja på sin asylansökan och inte får stanna, de kommer att behöva återvända snabbt. Och för de som får stanna är det självfallet då viktigt att göra allt för att de ska komma in i vårt samhälle och kunna etablera sig. Och det innebär att alla måste göra precis det som krävs för att människor ska komma i arbete, inklusive självfallet de som kommer hit. Varje dygn söker omkring 2000 personer asyl i Sverige på grund av den rådande flyktingkrisen. Men bristen på boende är ett problem. Tältläger är en ovanlig åtgärd som bara har använts en gång tidigare i Sverige. Det var i samband med den stora flyktingströmmen som kom från Balkanområdet under en period på 90-talet. Stefan Löfven, varför behöver Sverige vidta de här åtgärderna nu? Vi har människor som kommer hit i ett antal som vi inte har sett förut. Det är det högsta någonsin och det är klart, i en extraordinär situation så får vi sätta in extraordinära åtgärder. Vad tror du att det kommer bli för reaktioner på det här förslaget? Det vet inte jag. Vi står upp för asylprövningen, den rätten att få sin asyl prövad. Men det är också så att Sverige tar ett väldigt stort ansvar och det är därför som jag arbetar så målmedvetet i Europeiska unionen. För att alla EUs medlemsstater måste ta sitt ansvar. Inget land klarar detta ensam, inte två eller tre heller. Alla får lov att ta sitt ansvar. Vi ska göra vårt bästa självfallet, men det är också så att en speciell situation så får man ibland ta till speciella åtgärder. Anna Kinberg Batra sa tidigare att hon vill stänga gränserna. Vad anser du om det uttalandet? Jag vet ju att vi är i ständig kontakt med polisen och säkerhetspolisen. Vad gör ni för bedömning vid gränsen? Det beslutet kan myndigheten ta. Om de uppfattar att vi kan inte upprätthålla lag och ordning i vårt land, då har de den möjligheten att fatta det beslutet. Jag tror nog att det är bättre att myndigheten, proffsen som kan göra den bästa överblicken, gör den bästa bedömningen, att det är de som får ta ett sånt initiativet och inte enskilda partiledare är bäst lämpade att göra den bedömningen. Regeringen vet i nuläget inte hur många tältläger som kan bli aktuella eller var de i så fall kommer att placeras. Utbildningsminister Gustav Fridolin, som också medverkade vid presskonferensen, menar att ansvaret för flyktingars boende till stor del kommer att läggas på kommunerna. Vi inväntar en ny prognos för hur många det är som kommer i år, och när den prognosen kommer så kommer vi också behöva dra slutsats av den. Vad handlar till exempel om finansiering och stöd till kommuner? Har ni någon tanke på var de här tältlägren skulle kunna stå någonstans? Nej, det blir myndighetens uppgift att se var det är möjligt, men det är ju sannolikt på offentlig mark. Är det upp till kommunerna själva att bestämma om man vill tacka ja till det här eller inte, eller kan ni bestämma det? Den bästa utgångspunkten är såklart att det är ett samarbete mellan kommunen och Migrationsverket, och det krävs ju på samma sätt som när man uppför annat byggnadslov för att kunna göra detta. Men här vet vi ju vilken oerhörd insats så många människor och kommuner gör i Sverige. Så jag förutsätter nu att alla kommuner har beredskap och är beredda att dela på det ansvaret.